vara lik. Alla mina polare kommer hit på LAN, så ska vi gibba hela natten och dö. Nu till påsken kommer eller kan ni fylla 5 år. Olé, olé. Oh, tjalala. Hallå, hallå. Lekarus här. Och jag tänkte bara säga att i påskas så blev det ju aldrig någon 24 timmars livestream. Men Lekano har ju ändå fyllt 5 år. Så vi kör den nu istället. Den 26, det vill säga på fredag klockan 18.00 till klockan 18.00 på lördag blir det 24 timmars livestream. Och det finns en Chalmers-tradition att under det året man själv är 23 år så ska man under 24 timmar ta sig igenom en flaska beska droppar. Och det är läskigt, för jag dricker ju knappt alkohol. Men det har också varit ganska lustigt att göra det på en livestream. Så får se. En halv liter, 40%. Klarar man det på en 24 timmars livestream? Tune in så får ni se. Until then, prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, nu tycker jag. Eller på livestreamen. Hej då!